Så här gör man ett Starbucks-inspirerat iskaffe. Det spelar egentligen ingen roll var man går någonstans. Det är ingen som slår Starbucks på fingrarna när det kommer till ett schysst iskaffe. Det är någonting med att det är så här mycket kaffesmak i det och ändå lagom mjölk och det är inte blaskigt som är helt fantastiskt. Så jag har hållit på att testa för att göra ett iskaffe som påminner så mycket som möjligt om Starbucks. Grunden, det är ett kaffekoncentrat och det gör man genom att man låter kallbrygga kaffe minst 24 timmar. Sånt här kaffekoncentrat är så himla bra att ha därför att det går att göra vanligt kaffe på det. Det går att göra alla andra varianter, det klarar sig i kylen jättelänge och det är väldigt så här snällt därför att genom att kallbrygga det så undviker man liksom mycket av syrorna och andra så här ganska otrevliga saker som lätt kan uppstå i kaffe. Nu filtrerar jag det bara en gång därför att jag tycker att det blir godast så. Men om du vill ha det ännu mildare så filtrerar det två gånger. Först genom ett grovt filter och sen genom ett finare filter. Något som är hyperviktigt för att få det här riktigt gott det är att du färskmaler kaffet och du maler det riktigt grovt. Dels därför att annars kommer det bara bli som cement i filtret när du ska filtrera bort allting. Men sen också för att jag tycker att det blir bäst. Måtten jag har är förstås inte fastställd av den världsomspännande kaffekommissionen och alla brott emot den leder till Haagdomstolen. Utan du ska själv testa dig fram så du hittar en balans mellan sötman och mjölken och kaffet på. Så att den blir precis som du vill ha den. Se till att allt verkligen är kallt när du blandar ihop det så att isen inte som smälter i onödan och det blir blaskigt. Om du tyckte det här var kul, vill se mera kaffetips så tryck gärna på like. Om du har några frågor och funderingar så skriv en kommentar. Om du inte redan prenumererar så gör det.